Ikväll så har vi med i vårt program maratonmannen Ralf Breddarholm, och vi kan med all rätt kalla honom till maratonmannen, för han har nämligen sprungit 168 maratonlopp i sitt liv. Ralf Breddarholm fyllde 50 år här på vårkanten, och hela hans liv får man säga så har varit löpning och blivit en riktigt livsstil för honom. Vi har idag flyttat oss till Heimbacka av den anledningen att vi har Ralf med, men också att de har knattig terränglöpning här på Heimbacka, så vi kanske får se lite av de här yngre löparna. Ralf, du välkommen med till vårt när-tv, och vi tänkte vi skulle lite diskutera om ditt löparliv och det här. När började du springa? Det var nog det här egentligen bak ett skolgång till jag började riktigt vara till kar och fara i militären, så då var det bara av en slump egentligen. Vi hade ju i Kolby var ju Bjarni Skogto som tävlade aktivt och rej, och så var det några tävlingar vid Kolby och har varit där och nader, och så var det bara att jag provade på och fick mer smak. Det var i slutet på 60-talet redan? Ja, det var kanske nog i mitten av 60-talet henne, men då började jag ju träna rationellt då, ungefär 68. Ja. När det här under skolåren sysslade du med skidor och det på vintern, det var bara det här löjpasset som du höll på med? Om man ju går tillbaka till skolåldern så var jag ju nog kommunmästare inom Pedersöriest Silras under 12 år, och var tredje kanske 2 gånger under 12 och 14 så det så. Men nu var ju egentligen fotbollen som var intressantast. Så då vi fick spela fotboll mot Heimbacka, det var liksom den till höjdpunkten och inom det här idrotten, den till första året jag har med idrotten till göra. Det här första tiden du började, vem brukar springa samtidigt av ditt team som du kände som och löpt? Var det något av de toppnamn i nejden som var med av ditt tid? Det var ju det här Edi Purmo Standard som började ju vara på upphällningen, men Olof Nyman var ju där i första hand, så fick ju det här fler finska mästerskap både på 800 500 meter, och han slog ju Juha Väätäinen och så bortåt. Men det var ju i det standard, var ju i Daland, och så var det ju då i de Falken som var bildad i samband, och då gick ju tyvärr där friidrott det var ganska smal. Det här, har du tävlat för Falken? Jag tävlade för PP allt tills jag vart Falken, och sen har jag tävlat för Falken. Så jag har liksom på sätt och vis ett bytna förening heller. Just från de första tiden som ungdom, det här, på vad sätt tränar ni av din tid, och vad finns det för möjligheter att träna som på både för friidrott och för maraton av det tid? Vi hade ju det här att skolningschefen Kalervo Vorsin som var ju tränare inom SFI, så han gav ju mycket träningsråd och ha färdast omkring i föreningar och läst, och så hade vi ju läger i kvartan. Så jag skulle nog säga att vi tränade ganska rationellt, så vi fick nog i princip ur kropp i vad vi hade gåvorna för. Så jag kan inte säga att inte jag har provat vad som kommer än. Men man såg ju tyvärr att gåvorna inte räknar längre. Det har räckt långt för att vi sitter en hel massa av det här tidningsurklipp och läst i tidningar under åren, så att du har nog varit på topp i hela Österbotten och under många år, och vi kommer i ett senare program att ta lite mer, gå in på detaljerna kring det här framgångar som du har haft. Har du haft under de här åren personlig tränare? Ja, det var ju Kalervo Vorsin som var personlig. Precis, ja. Han var både skolningschef och personlig tränare. Hur ofta hade du kontakt med honom då? Det var kanske ungefär en gång i månaden, och så skriva ju då
ungefär för en månad framåt, då, dag för dag då det träningsprogram. Ja. Nu kommer det lite knattare förbi här tydligen, det här första gruppen, det här 8-åringen som... Känner du till det här? Du vara med på och verka och du ser det här ungdomar springer att börja knöcka benen. Nu är det här, fast nu är ju det som ni ska lugna ner sig, men när tar en prova att dra spikskor på sig så är det nog som vi skulle börja skaka i kroppen som vi gjorde riktigt förr då man var ung. Ja. No just det här, finns det ju inte väl riktigt det som det bra löpbanor ska vi säga. Det finns väl en grusbana, men finns det några vidare som det med gummiasfalt på det till? Det var nog lite, så jag har inte tävlat riktigt många banlopp på det här till de konstbanor. Det finns det ju i Kuortane och så börjar ju komma i stan riktigt på slutet jag med, men och i Vasa finns det, men jag hade nog egentligen lagt upp då det. Så det här, om du skulle berätta om en del av de framgångar din är på lokalplanet, du har sett en hel massa som det DM-tävlingen där vi är med och fått en hel massa medaljer från DM och så vidare. Kan du berätta lite, till exempel, det brukar vara på våren det här terräng-DM, har du också deltagit i? Jo, det brukar ju alltid börjas med Solvallaloppet. Det var liksom öppningstid, det är ju i Esbo. Och det brukar vara ganska namnstarka fält och det tillgick så det var med individuell start. Ja. Och där hade jag ganska stor framgångar egentligen genom att jag var sportsvag. Så man slog många gånger till det som var bättre. Ja. Så en gång så noterade jag bättre till och med Lasse Wirén där. Säger du här? Ja. Och jag vann en gång Solvallaloppet och Voriana och tredje. Och det Solvallaloppet, hur lång sträckor brukar det vara här då? det var 2 sträckor för allmän klass, det var 12 kilometer och 6 kilometer. Och jag brukar delta på de 6 kilometer. Ja. Eller 12 skulle jag säga. 12, ja. Kommer du ihåg när ungefär vad tider ni brukar ta här? Det var det runt 37-8 minuter. Det är nog högt tempo här. Det var högt tempo. Och det deltog ju nog riktigt hela finska eliten. Det var Seppo Tuominen på Hatin som kanske ju när man kände mer och minst till. Och Mikko Alaleppilampi och Ismo Toukonen och Ari Paunonen. Och Mikko som brukar ha det var Lätsä-Pekka som jag tänkte på. Ja. Men du har tävlat mot... Jag tävlade mot Lätsä-Pekka och bland annat jag sprang bästa tid på 25 000 i Oulu, så det här har sprang ju samma kväll världsrekord här på 25 000 på bana, så, yes, så deltog ju jag. Du var med i samma tävling, ja. Och sprang ny distriktsrekord. Men inte riktigt prispallarna inte, för det var mycket, det var utländare och... Ja, men det måste inte vara bra stämning att vara med just med det här eliten just av det tiden och spring, för jag var säkert mycket... Jag som på något vis har lagt märke till att jag minskar just det här tävlande. Det är kanske i hög klass, men det är mindre tävlande för tiden. Så det ges inte på samma sätt möjlighet för det här Sembe att vara med. Jag minns en gång i Kokkolan Kymppi så Jouko Kuho hade sprungit i världsrekord och just för i Stockholm på 3000 meter hinder. Och då kom jag ju till Kokkola då på det 10 000 meter och det var ju fullsatt och han sprang ju då där Finlands rekord på det här 10 000. Ja. Men det drabbar ju en som i Sember, för det var lite för bra sällskap och då var mycket på läktare som man ville inte riktigt lämna sig så långt bakåt som man sprang slut sig från början och fick då slarva sig i mål. Men du har nog det är på gränsen till att vara med i det här landstoppen och nu är hela tiden under additin så men i och med att standarden var så pass hög så det ska krävs det ännu mer kanske för att det ska behövas ännu mer. Det närmast jag var kanske fjärde gången i en VM-uttagning till terräng. Ja. Och då var jag nog för bland annat Martti Kielholma men som sagt, det var ju fler uttagningar så inte riktigt att jag slapp med, men det var nog med närmast vad jag har varit nå. Men är ytterst få som från det här, ska vi säga, SFI som har varit med på det här
jag kan minnas åtminstone det här senare året som var vi med på Terräng FM. Det är inte så många som slipper med på det. Nej, inte en mycket som har varit med. Men jag har nog deltagit i ganska mycket Terräng FM. Och Ja. Men det är hård konkurrens och mycket tävlande så det är klart att det är inte så enkelt. och det var ju just, det var nog hård konkurrens hade in och utom till pojkklassen just under 18 och 20 år var ju nog otroligt hårda klasser. Ja. Nej, jag hade förmånen att få vara med på en del tävling och just när man kommer ut i Finland så är ju, vi har ju så flacka terräng så när man kommer ut i landet så man var lite chockerad utav det här, det är så hög backarna så det är ganska tuff. Hej Toffe. Om man jämför med det här plattlandet vi bor vid. Jag minns då jag var 72 var i det här Terräng FM i Nilsia och det var nog som att kräka på alla fyra då man skulle upp den till sandbackarna där då. Ja, jag var med faktiskt på en FM-tävling i, jag vet inte nu vad var det, men för ett antal år tillbaka det var väldigt hög backarna, men det var inte Nilsia, men det var nog som vad är Saarijärvi kunde det vara, men det var nog otroligt hög som de backar som man märkte nog att det brände ut de flesta. Jo. Det här, i vad ålder var du sprang första maratonloppet? Det var på 75, så det betyder jag var 29 år. Så jag var nog på, det var nog då kallsten har nog börjat falla till dig. Kallsten, det här, men du hade ju nog rätt så bra tid, förhållandevis bra tid. Vad är för annan lopp som du sprang som du hade bästa tiden under din karriär så att säga? Men verkligt, jag sprang i Russalo första maraton och då hängde jag på Arno Ristimäki och Pekka Päivärinta så vi sprang i lag då vi 35 kilometer. Och det här, vi hade mellan 6 och 15 på 5 kilometer. Det är nog en bra tid. Men då fick jag nog börja ge mig, men jag drack inte på hela loppet för det var några kilometer kvar, men då kom nog något ja. Så jag får nog långt tillbaka, jag tror jag var 15 i mål. Det var ju en som avbröt då. Bland annat Päivärinta avbröt. Vad sa du, 16? 15? Ja. Det finns ju några som springer så bra på 5000 meter idag. Det är nog ytterst Storbjörk kanske. Storbjörk springer. Men det är osäkert om de många där. Ja, nästan skulle jag påstå här. Det är högt tempo om man tänker att man ska 42 kilometer. Så jag hade 2.34 då jag kom i mål, men då var jag nog ganska färdig. Ja. Men om man tänker 2.34 nu är ju ändå relativt bra tid och om man tänker det finska rekordet så är förstås i dagens läge avsevärt förbättra, men det där inte är så långt ifrån. Det är klart, nu skulle jag finns det kanske möjlighet, men det var inte populärt med maraton ännu till jag började. Det var då sen som vi började komma det här massorna som började vara med och det var populärt för gemene man och kvinna till. Vad är det som har gjort att det här, du har bara fortsatt, som vi sa inledningsvis, att du har sprungit 3 maratonlopp i år, visst var det så? Jo, jag har sprungit jag har fått i euro väl kanske nu på lördagen och springa. Ja, du har 168 lopp och det var ganska mycket kilometer nog här. Nu var det här. Men det här träningsmängden har ju nog minskat mycket så. Och sluttiden på maraton har varit mycket sämre, men du har ju mig som en livsstil så att det här, du håller det bra i skick och så vidare och trivs med det här att det är som en avkoppling till du får på länk. Jo, och speciellt när jag var på det här maratonloppet så uppfattar jag nog så grönt socialt och ska vi säga, det är mig som fäst i det om man får att springa och man måste liksom ha mer allvar om man ska träna tycker jag, fast vanligtvis folk kanske tar lite annan väg att det biter ihop tändret och de tävlar, men jag har nog nu försökt ta lite annan väg. Att man kommer ut med folk och det är säkert en hel del som känner från förr som är med ännu säkert då. Ja, det är ju som en familj så inte allstans. Om jag var till Juankoski nu sist så man var ju bjudit på mat och nattkvarter om man vill ha. Och ja, så man har lärt känna en hel massa människor runt om i landet. Jo. Nej, men det är ju så som det ska vara och jag har lagt märke till, jag har varit med och under det här åren att man idrott är bra och framförallt att det här gemenskapen
runt arenorna så är ju ganska på bra nivå. Jo, och det förstår man bättre som man var äldre, att en person som är sämre resultatmässigt, att inte han är sämre, han är en som är bättre. I det kanske man inte tycker då man är yngre, att han som är bättre vill inte så gärna tala med han som är sämre. För man tycker man är bättre han som presterar bättre resultat. Men i det så kommer helt bort som man var motionär och äldre. Och det är ju alldeles rätt. Det är andra saker som gäller. Jo. Så inte hennes till när man springer på 3 eller 4 timmar så är man lika bra och man talar med varandra. Ja. Det här så har du ju gjort annat än det här sprungit maraton, och jag vet att du har ännu vissa SFI-rekord i ditt namn. Nå inte SFI, men jag har distriktsrekord och så det här klubbrekorder finns ju på de här bansträckorna. Ja, ska du ta lite berätta vilka sträckor det handlar om? Måste ju småningom börja komma utmanare. Nå, här skulle måste komma utmanare. Jag sprang 5000 meter på 15.008. 15.008. Vad det här? Det betyder det ju ungefär 3 minuters fart. Det är nog högt tempo, ja. Det var på internationella tävlingar i kvartan. Det var en australiensare som vann och schweizar var med. Och vilket årtal var det? Det var 1972. 1972. Så det är 25 år det här. 25 år du hade det här rekordet och när inte är kapabel till slå henne. Nå, det verkar lite svårt, men nu finns ju så välväxta ungdomar så nu skulle jag måste få sen på då kommer rätta person kan ju fara en minut snabbare. Ja, men det tycks inte vara så enkelt, för nu har jag sett att man försöker och det här. Men nu måste jag börja högljutt uttala det här om att få några utmanare som 25 års rekord är nog ytterst sällsynt. Jo, då jag sprang 10 000 på 31:43 så är ju betydligt sämre. Och 25 000 har jag 1:22:37 så är ju då bästa rekord. Om inte räknat och det inofficiell som 1 timmes löpning har jag 18 360 meter. Ja. Och här räknar jag, det var officiell millatid på 25 000 meter på bana. Ja. Det kommer en del utmanare igen, jag sa det här, kan ändå få träna lite förrän de kommer till slå det här 5000 meter, men då är så det i tid ska börja som jag ska. Jo, det ska nog börja i tid. Du nämnde om klubbrekord, har du andra rekord än det här 5000 meter som det här? Nu är klubbrekordet 10 000 och just i det 1 timmes löpning, jag vet ju inte riktigt, det har ju slopat vissa rekorder, men just det var 18 360 och jag sa ju 25 000, ja. 1:22:37. Det är nog mycket bra, du minns bra det här tider också. Och halvmaraton har jag 1:09:21. Ja. Då har jag förstås, det har ju på landsväg och 25, men man ska ju inte blanda ihop det för det är ju vanligtvis sträckorna ju inte alltid så exakt med så. Det här, man är ju van att se det på de ur som skur du kommer springande och jag brukar säga du har huvudet lite på sned precis som Harry Kirvesniemi har på Halli så har det exakt samma stil. Tidvis så är det säkert nog besvärligt då man får på länk, men det här, trots det så upplever det som en njutning. Ja, jag tycker nog det är en njutning till att vara på länk. Kanske en utomstående tycker ju det ser tungt ut, men i alla fall så man lider inte när själv. För man får ju inte slipa in ett visst steg, så om några provar som springer med och så tycker de att det ser så sakta ut, men de märker att det fannar lite hårdare än det ser ut i alla fall fast det var sakta. Nej, jag brukar vara på några länkar och de tycker, då kan de komma och säga att det ser tungt ut och då tycker jag själv att det går så lätt så man var ju nästan besviken. Jag tycker själv att det bara ränder på, men det är klart att det är samma var äldre, de börjar se tyngre ut nu. Nu är det tyvärr. Och det är ju något som vi måste leva med, det är ju inom sport, det är ju nog som de säger på finsk armoton det här tidre.
så säger vi, skulle man ju måla tavlor och vara konstnär eller sångare, så kan man ju tro att man utvecklas hur länge som helst och framåt bara. Men man ser ju nog kalla handen emot inom det här sporten om man jämför mot idrott. Man var sämre. Och det är väl helt naturligt här. Jo, och här som är svårt det accepterar kanske för en toppidrottsman och flytta över till motionsnivån. Så det vill ju vara många gånger att de slutar knall och fall. Och tvärtom också att de som inte överhuvudtaget det här idrotten så börjar på sin ålders höst riktigt träna på allvar. Jo, det börjar det. Och det är lite som två olika läger till som har börjat på senare tid, då har ju kanske det tävlingsivern kvar. Mm. Så det kanske inte förstår oss som är det här ringvratsar, så det att vi inte riktigt har motivation till tävla än vi bara med. Och till tävla riktigt för brinnande intresse. Och Då har du så det fortsättningsvis att du måste fara just en viss dag, eller får du bara att du tycker det känns bra, eller har du något klar som, ska vi säga, det här rutin som du har? Att du far vissa alldagar eller får du bara varannan eller? Förr så lyssnade man ju inte alls på kroppen om man var trött eller inte. Man skulle träna oberoende. Men nu då jag är i skogen, jag har varit med i skogen på Ormo i vinter, så nu kommer det ganska mycket vilodagar. Så jag tränar kanske 4-5 gånger i veckan. Inte har du som det, ska vi säga, träningsverk, inte har du något? Du kände att du var lämmen? Nej, inte var jag lämmen, men jag har lite svag brister, så Ja. det är svag, och det beror ju på det att jag varit skadad bland annat i hinderlöpning. Ja. För jag föll i hindergrave och brutit fötter. Då är det annars, kände du något annat slitage som är höfter och sånt? Höfter och knä, det har varit alltjämt starka. Men man märker ju att man får sänk på steget och inte lyfta upp benet så högt som för det kände för hårt. Man måste spara helt enkelt på stilen. Men det här, då du far på längd brukar du lägga igång bastu förrän du far och då du kommer tillbaka att går du bastu som kanske brukar vara en av höjdpunkter på det här. Jo, nu gör jag hemmet, och speciellt om man är på en lång länk, så är ju nog nästan som motsvarar en liten tävling här. Om man är bort 2-3 timmar på länken. Så det här är ju viktigt just det här att man idrottar oberoende på vilken nivå, att man som lite varvar ner och stretchar och lägger du mycket tid på det att tänja på så att det kommer det där vid varvet. Det är klart, som förr speciellt så var det ju nog otroligt mycket allt och de olika rörelser. Nu vill man ju forska lite mer. Men du gör det ändå? Jo, nu gör jag ännu. Så nu drar jag vanligtvis varenda dag fällknivar och allt och det. Då det vissa rörelser. Och Det här, om du följer säkert med det här dagens tävlande i vår kommun och kanske med omgivning, och att vad sätt det här, upplever du det här dagens ungdomar och tävlande, och du är lika intresserad av att följa med och det här de klarar sig? nu följer jag ganska bra med all sportgrenar, följer nog ganska med, men man kan ju tyvärr inte fara och skåda, och jag tycker jag lägger så mycket tid själv på, så man får ju skåda via tidningspress och TV och så det. Men här märker jag och har tyckt liksom inom det här knatteverksamheten har ändrat mycket och varit mycket positivare, som föräldrar kan ställa upp mycket annorlunda än förr, och inte liksom bara det tävlingsmomentet i det påheja sig som ju var förr, bara som kanske irritera en äldre sportarna lite. Ja, det märker man nog. Att det är sakligt. Precis. Det är sakligt och stödja på rätt sätt. Och föräldrar ska nog stödja på rätt sätt. Jag kan nu som en parentes säga att min mamma så första gången att jag sprang till jag fyllt 50 år. Jaså. Och jag har ju i alla fall tävlat ganska många gånger. Men det betyder det att inte ha stöd med heller. Då jag
förrätt så har han inte börjat tvätta och laga, men man kan stöd på olika sätt hemifrån. Precis. Att kanske inte räcker till om de lägger i väskorna gånger. Jo, men här ska de nog lära sig från början till lägga själv i väskor vad de ska. Ja, men då kan ju hända som pojkar åtminstone behöver ju många gånger nog hjälp med till det här tvättkläder och så, det vill jag nog inte säga, men om de har rent tillägg ska de nog lägga själv i väskor och packa, så de kan börja ställa sig för väderleksförhållande, för det är ju nästan att man kan ställa kläder eller matsätt vad man ska ha. De flesta mammor så det här vill de känna bort de ungdomar sin de lägger i väskor. Det är klart att det lär man sig fort att det är bra att om man får färdigservera det, att nu är rätt i det att man ska ta det ansvaret på egen hand. Jo, så de behöver säga nu har mamma glömt det och de kommer till tävlingsplatsen. Ja, det inträffar nog säkert rätt som ofta. Jo. Men man märker nu då de far det här idrottare oberoende om det är för idrott eller boll eller vad som det handlar om så, och ishockey, så de får hela familjen, de får med buss och så vi kan säga att det här de blir föräldrar och de som är med som ledare, så de var som en familj. Det var det. Och det här tycker jag en del som åtminstone jag saknar, som det här ungdomar varit äldre och de behöver kanske föräldrar på det sättet med. Det var en bra tid just det här att man fick vara med, och det här tycker jag saknar åtminstone. Nå säkert tror jag det. Och kanske de flesta som föräldrar som det här har barn som i fullväxt idag och har körkort och behöver på det sättet. Nå det där, om du tänker nu framdeles, det här inte har du förstås tänkt på någon gång du ska sluta med det här, utan det här kommer att fortsätta med så länge kraften och formen håller. Nå jag brukar säga det är bättre att dödlevande än till leva döende. Ja, det ligger mycket i det här. Men just det här att vara idrottare på det här sättet, så nu håller man sig väl friskare på det sättet och till alla delar. Ja, hoppas jag att det här, typ säga att han kanske eventuellt kan undvika till vara en långliggare, men inte behöver ju inte henne garantier ändå. Men det vill ju inte några av oss vara. Nej, och det som inte man heller kan förutse, men det är ju säkert en bra förebyggande, åtminstone när man har bra kondition. Måste jo. Det där vi ska, tror jag, avrunda det här programmet idag. Vi har tänkt att det här skulle vara som första delen i det här programmet. Vi kommer att ta ett program med Ralf senare då vi får ta del av all urklipp under åren och alla pris. Man har en otroligt diger prissamling så att vi kommer att återkomma till i nästa program med Ralf. Vi tackar dig Ralf för det här pratstunden och vi önskar dig lycka till i många år framöver. Tack ska du ha. Tack.